Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så tänkte jag faktiskt göra en sminksnack-video. Jag har inte gjort en sån video på typ år. Så ja, jag tänkte köra på det idag. Jag ursäktar min stökiga bakgrund, men jag orkar inte fixa här just nu. Sen kanske ni även hör lite skrikande grejer i bakgrunden, och det är Sebbe som sitter och spelar. Jag hoppas verkligen att ljudet kommer hålla i sig bra hela videon. Selma välte min mick en gång, och efter det så har den inte fungerat som den ska. Så fort man råkar nudda sladden lite så stänger den av sig. Och ibland så tänker inte jag på det när jag filmar, men jag försöker att hålla koll. Jag ska även försöka att berätta vad jag gör och visa produkterna jag använder så bra som möjligt. Även fast jag kanske pratar om annat. Men jag kommer börja med mina ögon i alla fall. För jag gör alltid min ögonskugga innan jag gör min bas. Bara för att min bas förstörs alltid när jag gör ögonskugga. Så istället för att ge mig själv mer jobb så gör jag bara ögonen först. Så det här är produkten jag kommer använda. Anastasias Eye Primer. Tycker den är jättedålig och skulle inte rekommendera er att köpa den. Den får verkligen inte min ögonskugga att hålla längre, utan när det har gått typ 5 minuter så har jag redan liksom märken i min ögonskugga och min ögonsminkning ser jätteful ut. Men nu har jag den här, så jag får använda upp den. Jag har faktiskt en sån här liten spegel. Nu kommer jag gå över till ögonskuggan, och då har jag den här paletten. Den är sönder så den har inget lock. Eller den har ett lock, men jag orkar inte fixa med det, så den får bara ligga så här. Så detta är en produkt från Makeup Revolution, I Heart Makeup, I Heart Chocolate Palette. Och detta var min favorit ögonskuggspalett för. När jag gick i skolan använde denna varje dag. Som ni kan se så kan ni ju se vilka färger jag tycker om. Så att jag tänker att jag gör en sminkning som jag har gjort mycket på det senaste. Så jag börjar med den färgen där. Hur är det med er? Mår ni bra? Vad sysslar ni med? Jag själv mår ganska bra. Ja, alltså jag är ju mycket hemma. Hemma hela tiden. Känner att jag börjar bli lite väl uttråkad. Jag har faktiskt jag tror inte jag har varit arbetslös så här länge. Någonsin. För jag har ändå varit utan jobb. 2 gånger innan. Och då har det varit typ så här, ja men 3 månader. Som längst, ungefär. Så jag tror inte att det har gått så här lång tid. Någon annan gång. Jag börjar bli lite uttråkad. Men jag tycker ändå, alltså det funkar ändå ganska bra. Eftersom jag har min YouTube-kanal. Och laddar upp ofta. Så har jag ändå saker att göra om dagarna. Och sen är det lite, alltså jag vet inte, lite jobbigt att vara här hemma ibland, för jag och Sebbe, vi träffas ju konstant hela tiden. Det är ju liksom aldrig någon av oss som inte är hemma. Så ja. För att han pluggar ju och han gör ju allting på, jag bara spänner fast kameran lite. Han gör ju allting på distans, så han är alltid hemma och gör ju allting hemma. Det kan ju bli lite påfrestande. Men annars så liksom försöker jag hålla mig underhåll och göra saker. Nu så kommer jag faktiskt ta en highlighter, och detta är Affinity Highlighter från Linda Hallberg. Min favorit highlighter just nu. Och jag kommer ta den så här på fingret. Och så kommer jag lägga den på ögonlocket. Och detta är en sminkning som jag har gjort ganska mycket på senaste tiden. Faktiskt väldigt simpel att göra. Går ganska snabbt. Det enda som tar lång tid för mig är att göra ögonbrynen.
Men det är ju för att jag har rakat av dem. Det är kaos i min sminklåda här. Allting ligger hull om buller och jag hittar ingenting. Nu så kommer jag lägga eyeliner och jag kommer använda en produkt från Aiko. Black Magic Liquid Eyeliner. Så kommer jag lägga en vinge med denna. Jag lägger alltid lite under ögat. Och typ fejkar där mitt öga går. Med min eyeliner. För att, oj. Så här brukar jag inte göra. För att liksom fejka min ögonform lite. Nu brukar jag gå över till basen. För nu har jag liksom lagt mest av ögonskuggan. Den enda ögonskuggan jag kommer lägga på senare. Det är liksom här under ögat. Och då vill jag gärna ha concealer och sånt på plats. Så jag kommer använda två primers. Och den första jag kommer använda är Revolution Pro Pore Primer. Ja, det heter den. Sen så kommer jag använda Milk Makeups Luminous Blur Stick. Ser ut så här. Jag lägger först denna för att förminska porer. Och sen lägger jag denna ovanpå. Nu för tiden så har jag, alltså jag har fått sån dille på om man har till odla. Jag har suttit och tittat på massa videos på YouTube om hur man odlar. Hur man odlar sin egen köksträdgård och massa sånt här. Och det är typ min största dröm just nu. Att, jag menar att ha någonstans att odla. Jag vill liksom verkligen så här. Jag menar ha ett trädgårdsland, ha ett växthus. Och odla massa frukt och bär och grönsaker och rotsaker och allt som går att odla. Och liksom verkligen, jag menar att bli liksom självförsörjande med sådana produkter. Eller, produkter. Ja, det hade verkligen, alltså det är verkligen min dröm just nu. Och det enda som sätter käppar i det hjulet, det är att jag endast har en balkong. Och på den balkongen så är där sol max 4 timmar på dygnet. Så ja, det är inte jättemöjligt att göra det just nu. Jag ska applicera foundation ovanpå det och då kommer jag använda en foundation som jag inte har använt på jättelänge. Detta är Revolution Pro Foundation Drops. Jag har den i färgen F6. Jag har just nu brun utan sol på mig. Jag tog på mig det häromdagen inför en fest som vi hade. Och alltså det blir hemskt. Alltså jag tror aldrig mer jag kommer använda, alltså brun utan sol som är sån här mousse som man liksom smörjer in sig och har på några timmar. Jag brukar sova med den. Alltså jag tror aldrig jag kommer använda sån brun utan sol mer. Alltså det var det enda jag använde förr. När jag använde brun utan sol liksom. Men alltså det är verkligen inte min sak längre. Förr så var jag ju alltid väldigt brun. För om jag solar så blir jag väldigt brun. Jag solar väldigt mycket för liksom solarium och ja, men utomhus och så här. Så jag var alltid väldigt brun. Och sen om jag använder brun utan sol så använder jag ju det ovanpå det. Och det brukar jag oftast typ inte göra någon större skillnad för att jag liksom var mörkare än min brun utan sol. Men ja, jag gör ju inte det mer för det är inte bra att sola. Det är inte bra för huden. Det är väldigt skadligt för huden. Så jag håller mig borta. Om jag liksom skulle få för mig ett sola nu för tiden. Så skulle det vara typ att. Ja men om jag skulle åka till stranden. Skulle bara vara detta kanske i 4 timmar. Och under tiden som jag var där så hade jag haft liksom SPF 50. Både i ansiktet och på kroppen. Och liksom hade återapplicerat det. Flera gånger under vistelsen. Alltså jag blir så irriterad här. När jag lägger smink på halsen. Så får jag, alltså det börjar klia som fan. Och jag blir typ helt röd. Oh,
Det är så jobbigt. Jag har jättemycket problem med min hud just nu. Jag har börjat få massa eksem och sånt här. Det är jättejobbigt. Och jag känner att den är jättekänslig. Så då när jag skulle lägga på den här brun utan solen, så tänkte jag, nej men alltså jag lägger inte på någon brun utan sol, för det kommer vara irritera. Men sen jag bara, men jag vill ha lite färg, jag lägger på den då. Skulle inte gjort det. Och det blev verkligen skitfult och jättefläckigt. Och det slutade med att jag fick liksom ha en tröja med hög hals. Så att man liksom inte kunde se det här. Och det här. För det är verkligen så här. La sig alla väck och blir jättefläckigt. Och typ det blir grönt. Nej, alltså det är inte min grej mer. Brun utan sol, utan om jag ska använda brun utan sol så använder jag sån här en från Dove, sån här gradient som det inte blir särskilt mycket färg av, utan man blir bara lite så här solkysst. Sen kan man ju bygga upp färgen, men det väljer jag att inte göra. Jag tycker inte det är snyggt längre, och liksom förr så var liksom det viktigaste i mitt liv, det var att det inte var blek. För att jag tyckte verkligen att det var jättefult, och jag bryr mig inte längre. Jag har liksom kommit över det. Och jag känner liksom, det blir inte så stor skillnad ändå med brun utan sol. Så jag känner bara att allt besväret man behöver gå igenom och smörja in det, sova med det i sängen, allting blir fläckigt och jobbigt. Och jag får inte lov att röra sig under natten, för han blir skitsur om han får brun utan sol på sig. Och nej, det känns bara väldigt jobbigt. Så nej, jag använder inte det längre. Jag kommer applicera en concealer, och jag kommer använda den från Colourpop. Colourpop No Filter Concealer. Ser ut så här. Det är en ganska ljus färg. Nu vill den inte fokusera heller. Men jag ska bara ta lite. Så vi får hoppas att den inte syns allt för mycket. Jag försöker just nu verkligen så här, ja men typ rensa lite i bland mitt smink. För jag har väldigt mycket smink. Och alltså jag är lite så här periodare. I vissa perioder tycker jag det är skitkul med smink, och det är det enda jag gör och tittar på och köper liksom. Nu, och jag har haft en sån period ganska länge nu. Men nu har jag kommit in lite i en period där jag inte tycker det är lika kul. Jag tycker mer det är roligt att försöka liksom göra typ så naturlig bas som möjligt. Försöka få den att se väldigt hudliknande ut. Och ja, men lite mer neutralt, nertonat smink. Det är lite det jag tycker är kul just nu. Och sen så tycker jag att hudvård är väldigt roligt. Så jag satsar lite mer på det just nu. Men jag försöker verkligen använda sakerna som jag har och som jag har köpt. Så jag har lite så här produkter som jag kanske vanligtvis inte skulle välja att använda. För att det kanske inte direkt är mina favoriter. Men jag vill använda dem för jag har dem och jag vill gärna ta slut på dem. Så nu kommer jag använda min Revolution Pro HD Powder Contour. Och här så kommer jag använda lite olika nyanser. Jag kommer börja med den här ljusa. Den är inte helt matt. Utan den har, fast ingen av de här är helt matta faktiskt. Utan de har lite lyster till sig. Men inte så här överdrivet mycket så att man typ skulle kunna säga att det är en highlighter. Men den här ljusa ligger jag i alla fall under ögonen. Och lite här vid sidan av munnen. Lite på hakan. Och lite på näsan. På de här ställena som jag liksom vill sätta. Där jag blir extra oljig under dagen. T-zonen ungefär. Så. Sen sätter jag inte resten av mitt ansikte. För att jag tycker inte om när det blir för pudrigt. För att det ser inte lika hudliknande ut. Nu har jag ändå använt ganska mycket foundation. Det brukar inte jag i vanliga fall. Men man kan komma undan med det när man filmar. Så ja. Men i verkliga livet så använder jag mina foundation. Sen så kommer jag ta en blandning av de här två. För att bronsa upp mitt ansikte.
Så jag använder de här två som solpuder. Jag tycker, men jag behöver lite så här färg i ansiktet, annars så ser allting så platt och tråkigt ut. Sen så använder jag även den här paletten till contour. Nu är min borste full av kattår. Så använder jag en sån här stor fan brush. Och jag tar, nu är jag mörkare än vanligt. Jag tror jag tar den contourfärgen. Och så lägger jag den så här. Och den här är faktiskt jättebra till detta för att den lägger färgen precis där jag vill ha den. Samtidigt som den suddar ut kanterna väldigt bra. Och om ni undrar var denna borsten är ifrån så är den från Sedona Lace och det är deras FB01. Jag fick den här i ett kit som jag köpte för typ 10 år sedan. Så jag har haft den här sminkborsten väldigt länge. Sen så lägger jag alltid contour på... Oj, nu råkar jag putta till kameran. Jag lägger alltid contour på min näsa och då använder jag en liten sån här mindre pensel. Och lägger så här i sidan av näsan. Och även under till. Och här uppe typ. Så det är viktigt att sudda ut de här linjerna lite. Så de inte är allt för skarpa. Typ något sådant. Jag har även börjat gilla att använda jättemycket rouge. Jag vet att det inte är för alla. Vissa tycker detta är jättefult. Men jag tycker det är jättefint. Så jag gör det. Och det ser lite galet ut i början. Men sen när allting är färdigt så smälter det mer ihop. Och jag tycker inte det liksom ser dumt ut. Och jag använder en palett från BH Cosmetics. Deras Nude Blush 10 Color Blush Palette. Och jag brukar använda den här ja, men typ chockrosa korallfärgen. Så tar jag ganska mycket. Och jag börjar här vid tinningen typ. Och sen så lägger jag rouge här. Och ganska liksom nära ögat. Och det är liksom, här ska man inte lägga rouge egentligen. Om man ska gå efter sminkregler. Och jag tar alltid upp det så i pannan också. Men jag tycker om att ha rouge där. För att, ja men alltså man ser lite mer pickare ut typ. Och så ser det lite ut som att man typ, ja men har varit ute i solen. Och ja, jag gillar det. Och jag har gjort så här, ja men de senaste veckorna. När jag har sminkat mig. Sen så brukar jag ta lite extra och lägga på näsan. Sen lite här. Jag gillar liksom att sprida ut min rouge lite överallt i ansiktet. För jag tycker det smälter ihop lite bättre då. Än om man liksom bara ligger rouge på ett ställe. Sen den viktigaste delen. Det är att gå in med en puderborste i efterhand. Och sudda ut kanterna. För annars så kan det se lite galet ut. Alltså vi har ju lite konstiga tider just nu. Om man säger så. Alltså jag kan inte säga att jag har ändrat mitt sätt att leva på sen liksom coronakrisen. För att liksom när det här bröt ut så var jag redan arbetslös och liksom var hemma. Och jag går fortfarande till affärer och går fortfarande och handlar. Om jag behöver någonting så åker jag och handlar det liksom. Som ni kanske kan säga, ja ni kanske tycker detta ser jättefult ut. Men nu när allting liksom är insuddat och sånt här så tycker jag inte att det ser konstigt ut. Jag är på kamerastativet hela tiden, sparkar på den. Highlighter ska vi ha också. Och då använder jag samma som jag använde på mitt ögonlock. Jag köpte denna när de släppte den. Och jag tycker verkligen om den här highlightern. Tycker den är jättefin. Den är ganska så ja men nertonad. Jag tycker inte om så här over the top highlighters. Jag tycker inte det är snyggt. Så den här passar mig väldigt bra. Väldigt fin färg också tycker jag. Alltså typ alla sommarjobb som jag har sökt har jag liksom fått så här tillbaka bara. Nej, det blir ingenting.
Ja. På grund av corona så kan det ju gå när det helt plötsligt blir en pandemi. Från ingenstans. Vi har ju ändå varit väldigt besparade på sådant. Här i Sverige. Liksom. Vi har ju inte haft något sånt här på hur många år som helst. Man har ju vetat om att något sånt här skulle hända. För det är sånt som händer med jämna mellanrum. Och har gjort alltid. Så det är ju inte så att det är liksom... Jag blir typ så här chockad när folk blir chockade över att något sånt här faktiskt kan hända. För att det är ganska självklart att det händer. Vi ska göra lite fräknar. Jag brukar alltid göra det. Bara för att... Jag tycker man kan fejka lite looken av en snyggare bas om man gör fräknar. För då får man lite den här illusionen av att ja, men hon har inte foundation för att man ser fräknarna liksom. Om ni fattar vad jag menar. Så jag tycker det är ett väldigt bra sätt att använda sig av om man vill att ens bas ska se mer naturlig ut. Jag använder en produkt från MAC. Ser ut så här. Shape and Shade Brow Tint. Så har en sån här liten typ tuschpenna. Och den här färgen kanske inte är den bästa. Skulle haft en ljusare färg. Men den är väldigt lätt att använda. För att måla dit. Och sen så trycker jag så här med fingret. För att sudda ut lite. Och när jag... gör mina fejkfräknar så lägger jag dem där jag naturligt får fräknar. För att jag, alltså om jag är ute i solen så får jag fräknar. Så jag bara liksom tänker där jag får fräknar naturligt och så målar jag dit dem där. Jag får mycket här på sidan av näsan. Alltså jag tänkte på det här om dagen. Det var, alltså det är mer än ett år sedan jag fyllde mina läppar. Så, alltså jag har liksom inte fyllt dem sen efter det. Så det som jag har nu, det är liksom från ett år sedan. Och, alltså där är ju fortfarande kvar i läpparna. Man kan ju säga det för att ja, men det går upp lite så. Som det gör när man har fillers. Men det är inte jättemycket kvar. Alltså jag hade ju inte jättesmå läppar till att börja med. De var ändå... Alltså jag skulle ju inte säga att de var stora. Men det var ju liksom inte så att jag hade jättesmå läppar. Alltså det är inte någonting jag kommer göra igen tror jag. Det, jag tänker liksom att... Jag hade gärna haft mina mindre läppar för att jag tycker att jag typ ser svullen ut med större läppar. Ja men det kan väl lite vara så här tankar som jag har fått eftersom typ trenderna ändrar sig lite. Det har ändå varit modernt ganska länge att typ se väldigt fake ut. Ja men med stora läppar, stora bröst, ja, men så här väldigt ifyllda, fejkade ögonbryn, mycket smink. Det har ju ändå varit trenden i några år nu liksom. Men jag känner att trenden har ändrat sig lite. Det är mer, ja men man ska mer vara naturlig. Så det kan ju vara lite det som påverkar att jag känner att jag inte tycker det är snyggt. Jag kommer faktiskt fortsätta med mina ögon nu. Och det jag gör är att jag tar den här mörkbruna färgen och så använder jag en lite mindre pensel och så lägger jag här längs med under och längs med eyelinern. Alltså jag ska inte säga att jag typ så här ångrar att jag gjorde läpparna för liksom jag ville göra det då och liksom vill man göra någonting så får man väl göra det. Men jag tycker det var väldigt onödigt att lägga så mycket pengar på det. För jag gjorde det 3 gånger sammanlagt. Och det är typ, första gången kostade typ 4 000. Andra gången typ 3 och någonting.
Och tredje gången så betalade jag typ 2. Så det är ganska mycket pengar som jag hade kunnat ha det roligare med. Samma sak med mina ögonbrynstatuering, den ångrar jag mest av allt. Det var så jävla dyrt och det var så jävla onödigt. Man lär sig av sina misstag och kommer ju varken fylla läpparna igen eller tatuera mina ögonbryn. Alltså det är ju inte så att jag har använt pengar som jag inte hade för att jag hade råd med det. Liksom, jag hade lätt råd med det. Så det är inte, alltså så. Men det, ja, hade kunnat haft de pengarna nu. Det är lite mer så jag tänker, men ja. Gjort är gjort. Gör inte om. Nu kliar det så jävla mycket här. Alltså, Nu har jag suttit och letat efter den här eyebrow kit från Wet n Wild i typ en timme. Så låg den rakt framför mig. Detta är faktiskt produkten som jag har använt till att fylla i mina ögonbryn på senaste tiden. Så jag använder den mörkaste färgen. Och sen så slickar jag lite på penseln och använder den. Det är liksom mina ögonbryn så jag börjar med inte. Jag har tänkt att jag ska i en vlogg visa lite mer ingående hur jag fyller i mina ögonbryn. Men jag fick göra om min rutin lite. Efter jag rakade av ögonbrynen. För då har jag har liksom inte fyllt i mina ögonbryn som jag har gjort innan. Sen jag rakade av dem. Men mina ögonbryn håller på att växa ut just nu. Jag har fått ganska mycket hår som är ganska långa. Så de, ja, om typ 2 veckor så ser de nog likadan ut som de gjorde innan jag rakade av dem. Men jag tror att jag ska försöka hålla dem lite mer, ja men trimmade. För jag tycker att jag kan fylla i dem på ett mycket mer liksom naturligt sätt. När det inte är så mycket hår. Jag har fått en kommentar av någon som ville att jag skulle prata lite mer ingående om varför jag ångrar att jag inte rakade av ögonbrynen, tatuerade mina ögonbryn. Eftersom hon skrev så bara, ja men det är väldigt många som är nöjda. Varför är inte du nöjd liksom? Jag ska bara lägga på lite mascara. Jag använder den här från Essence Lash Princess. Vattenplast. Åh gud, jag kan inte öppna den. Jag har ändå ett ganska simpelt svar på varför jag ångrar mig. Och det är lite olika grejer. Först så blev liksom inte min tatuering särskilt bra. Ni kan ju säga innan jag fyllde i ögonbrynen så är den väldigt ljus. Den syns typ inte. Det var lite därför jag rakade av mina ögonbryn också. För att jag ville se hur den ser ut. Och där är typ ingenting kvar. Och liksom jag skyller inte det på hon som har gjort det, för tatueringen funkar inte för alla. Jag läser mycket om att om man har väldigt oljig hy så är det lätt att tatueringen inte fäster, och det har ju jag, så det kan ju bero på det. Det är för väldigt många tatueringen inte blev så bra. Och jag fick ju ändå fylla i den en tredje gång. Eftersom att det såg lite konstigt ut och det mesta hade gått bort, så gjorde hon den tredje gång för att fixa det igen. Men det har ändå inte liksom blivit bra. Och det kostar jättemycket pengar. Och det gör så jävla ont. Så nej, inte värt det. Blev inte nöjd med resultatet. Och jag tycker om att ändra mina ögonbryn. Jag har inte haft samma ögonbrynsform. Alltså det går några månader och sen så byter jag ögonbrynsform. Så det var verkligen inte en grej för mig. När jag gjorde den så tänkte jag bara, men jag vill ha ett par ögonbryn typ när jag är på jobbet och inte har smink. Men liksom jag tycker om att ändra formen på mina ögonbryn. Ibland vill jag ha tjockare, ibland vill jag ha smalare. Ibland vill jag ha, för mina naturliga ögonbryn växer liksom inom den här radien. Så jag kan liksom välja att ha mina ögonbryn att de går väldigt långt ner. Vilket jag inte har nu. Nu har jag dem ganska högt upp. Liksom i vanliga fall så växer mitt hår typ här. Så jag kan välja att ha ögonbrynen mycket längre ner än vad jag har nu. I vissa perioder så har jag haft mina ögonbryn mycket högre upp än vad jag har nu. Jag kan liksom ändra eftersom mitt hår växer på så stor yta. Och liksom mitt hår växer alltid tillbaka. Jag har väldigt vildvuxna ögonbryn. Men sen så är de liksom inte
vildvuxna på det sättet att de typ blir snygga av att jag bara har dem naturligt. För att jag har inte jättemycket hår. Ja, alltså det är svårt att förklara. Men nu så tycker jag liksom det är väldigt snyggt med ett par ganska naturliga typ buskiga bryn. Ännu en gång för att det är mode och man tycker om modesaker även fast man inte vill erkänna det. Och liksom, ja, alltså ögonbrynstatuering var helt enkelt ingenting för mig. Ingenting som funkade för mig, ingenting som blev snyggt, ingenting som, ja men, är någonting för mig. Eftersom jag tycker om att ändra hur mina ögonbryn ser ut. Så det är egentligen det enkla svaret och jag kommer inte göra om det. Jag ska böja mina fransar innan jag applicerar mascara på överfransarna. Denna ögonfransböjare köpte jag när jag var på GKs och den är så jävla dålig. Alltså man kan liksom inte få fransarna bra och den böjer fransarna alldeles för mycket. Väldigt lätt och då står de bara rakt upp och det ser jätteroligt ut. Men den kostar 10 kronor så vad ska man förvänta sig? Jag tror inte jag kommer applicera några lösögonfransar idag. I vanliga fall brukar jag sätta ett par som jag har klippt på mitten och så sätter jag dem längst ut här. Men jag tror inte jag kommer göra det idag. För sanningen är att efter den här videon är klar så ska jag gå och tvätta av detta faktiskt. Jag ska spela in ett intro till en annan video också men annars så ska jag tvätta av detta. Klockan är typ 8 på kvällen. Det är måndag. Ja, det kommer inte hända så mycket mer. Dessutom är jag väldigt trött för jag är fortfarande bakis. Jag la ju upp en vlogg för inte så jättelänge sedan där jag berättade att att Sebbe skulle flytta. Och det, jag tror det är en del som har misstolkat det för att alltså vi ska inte göra slut. Och detta är liksom fortfarande vårt gemensamma boende. Detta är liksom inte min lägenhet. Eller jo, det är fan min lägenhet för jag tror inte Sebbe står på kontraktet. För att han tjänade inte tillräckligt mycket pengar för att få lov att stå på kontraktet. Så jag fick stå på det själv. Så jag tror faktiskt det är min lägenhet. Men ändå, alltså det är ju vår lägenhet. Vår gemensamma boende. Ja. Vi kommer fortfarande vara tillsammans. Den enda anledningen till att han flyttar är för att han ska jobba på en annan ort. Och det är för långt att pendla liksom. Så det är liksom ingen annan anledning till att Sebbe flyttar härifrån. Det sa jag i videon också. Men ja, det kan ju ha misstolkats på något sätt. Men ja, det är liksom inget annat än att Han ska jobba på annan ort. Och han kommer liksom komma hem så fort han är ledig. Träffa mig och framförallt träffa katterna. För alltså Selma kommer ju sakna honom jättemycket. De är verkligen väldigt tajta och ja, hon kommer bli jätteledsen. Sminkningen är klar. Det ser konstigt ut utan lösögonfransarna. Men jag ska ju faktiskt plocka av detta sen. Så. Och jag har inga linser i så jag behöver faktiskt glasögonen. För jag har typ inte sett någonting genom hela denna videon. Men ja, detta är sminkningen som jag brukar göra till vardags. Väldigt enkel tycker jag. Ja, jag hoppas att ni har tyckt om en gammal hederlig sminksnack. Video. Glöm inte att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Och glöm inte att lämna en kommentar innan ni lämnar video. Det hjälper mig jättemycket. Ni får ha det så bra så ses vi i nästa video. Hejdå!